Och sen måste jag få prata med dig om naturligtvis din bok, därför att det är ju så roligt att du blev vegetarian eller halvvegetarian eller vad det är. Jag kommer att gå in på det lite senare när vi ska titta i boken. Aha, du styr den här intervjun helt enkelt. Det är lite utav vårt tema, Malou, för att du är en så stark människa och du är så duktig på ditt jobb. Mm. Så att du leder mig oftast. Fel. Ibland försöker jag leda dig. Men egentligen är det du som styr. Speciellt innan kameran går på. Det är det som heter programledare, förstår du. Det är tur att du inte säger program som många människor säger längre. Men du, jag skulle ändå vilja säga det, att jag tycker att det idag måste en kock, en mästerkock, kunna laga vegetariskt. Därför att... Ja. Eller? Jo, men så är det ju faktiskt. Man måste kunna det då. Det var supergott. Ja. Mm. Och du fick lära om lite, eller? Eller har du alltid varit bra på vegetariska huvudrätter, tänker jag på. Ja, men det är vi ju inte så bra, vi som är födda på 60-talet och gamla kockar från början och sen blev skådespelare. Vi är inte så himla bra på det, men jag har haft en fru som alltid varit duktig på att laga vegetarisk mat. Ja. Vad är hemligheten då? Det är ju dålig fantasi ofta att man köper tomater, sallad, gurka. Ja, men så här ska man kunna säga, Malou. Mm. Ja, men visst är det gott. Det är alltså olivolja, det är färsk Karl Johansvamp, levainbröd, en mild nötig olja, salt och peppar, vad var det med? Lite citron. Sen kan man göra den här med lite vitlök och servera den varm också. Den finns faktiskt med, du visade en bild på det. Mm, men apropå det här med mat och grönt, så gör man då 130, 140, 150 olika såna här vegetariska underbara rätter. Mm. Men om man då inte är fascistiskt veganistisk, då blir man ju så här förbannad för att man bara äter grönt. Ja, det är med leksaksfärg från Trosa som jag har målat mig själv. Och då vill man ha en biff. Så det finns med naturligtvis. Så att man kan inte göra en vegetarisk kokbok utan en köttbit i. Bara för ni som... Nej, men jag tror att det där är de flesta människor, att man är mycket, mycket vegetariskt men ibland lite kött. Vad hette boken? Just det, Så gott som grönt. Mm. Det är därför den matchar. Det är lite skojigt. Men det är det du säger. Man äter en kycklingbit, ibland man äter en fiskbit. Men massor med grönt. Nu har jag som tur så jag bor bredvid fantastiskt bra vegetariska ställen där man odlar biodynamiskt. Mm. Så vi äter där flera gånger i veckan. Men det är jättegott med en korvbit ibland, en köttbit, en fiskbit. Men jag äter ju mycket, mycket mer grönt. Mm. Vi äter lunch där säkert 3 dagar i veckan. Vi lägger ut det här lilla receptet, för det här är så roligt att folk gillar ju att laga snabbmat och ändå att det smakar så gott. Ja, och speciellt att man kan gå ut och plocka den. Och det är några veckor till om man har tur, beroende på var man bor i Sverige. Mm, jag ska direkt gå ut i helgen, känner jag. Nu får jag bara fråga dig lite om den här... Vill du visa någon mer bild, eller? Ja, egentligen bara vill jag... Nej, det vill jag inte. Jag kan visa att jag är snygg bakifrån också. Ja, det. Och så en sån här check med en rostig cykel ungefär som... så att ni inte blir oroliga om ni tror att jag jämt är så här. Men du, om man skulle... Jag vet inte hur många som har lyssnat på den här P1-dokumentären Scener ur ett annat äktenskap med dig och din hustru Ine som har varit gifta i över 30 år. Hur mycket? Ja. 30? Mm. Vi har ju varit ihop i 38, tror jag det. Men det är väldigt roligt att lyssna på er och väldigt modigt. För det är en mikrofon som följer er. Är det en månad, eller? Nej, men hon kommer några gånger. Det är inte så mycket. Jag har förstått att det där var rätt populärt. Och jag tycker inte ens att vi har skrapat på, nej, det ska på vi, ytan. Det kan vi göra här lite mer sen då. Ja, det där är ju bara tillgörsel. Men du, hur var det då? För att det var vad jag kände när man lyssnade. Mm. Du har en väldigt stark hustru. Ja. Och ni är två starka personer. Men, och lever liksom både tillsammans men också väldigt mycket egna liv. Är det hemligheten? Hon har fått mest beröm, men jag är ju roligare. Har hon fått beröm för att hon är klok? Ja, hon tycker att det är jätteintressant och klok. Och det är hon ju. Men du är roligare. Det tror jag hon säger till och med. Ja. Jag tycker inte det där. Jag tycker verkligen att vi skrapar inte ens på ytan. Och människor har blivit väldigt... Varför tror du det är så? Att jag vet inte. Det är väl det att det är gjort med rätt känslig hand också. Att man går rätt in i ett skeende.
passionsfrukt, skrik. Alltså, det börjar ja. Med. Mm. Utan att man, nu ska vi lyssna på scener ur ett annat äktenskap med Per. Ja, det låter jätteförbannad. Direkt in, och sen beskriver hon vad jag har på mig. Mm. Det är liksom ett annat grepp. Och det, mm. det är skickligt gjort. Ja, och jag tror att jag också... Nu ska jag nämna henne, gör det. Ja, just det. Möller heter hon. Mm. Pinsamt att jag inte kommer pinsamt. Ihåg. Vi tar reda på det. Vem som gjorde den. För att den är väldigt skickligt gjort. Men det som också är spännande tycker jag är att ni är väldigt öppna. Ni är öppna med att du dricker. Du... Ja, ibland och ibland inte. Ja, och mest då, inte ska jag säga. Och då tar hon liksom... Hon säger det får du får sköta det själv. Absolut. Jag tar inte hand om... Jag tar inte ansvar för... hans liv. Det är lätt att säga, men det är så alltså, att ni kan... Det är klart att det inte är. Det är ju jättekomplicerat att leva i tvåsamhet, speciellt i så många år. Mm. Det är inte lätt att fortfarande ha glädje och liksom kärlek kvar. Det är jätteknepigt. Mm. Det är svårt att göra det. Om du skulle bara, det blir lite klyschigt kanske säga, vad är hemligheten? Men det är ju någonting som i grunden handlar ändå om fysisk attraktion. Du beskrev en gång när du satt här så väldigt härligt att du ligger kvar i sängen och tittar på henne fortfarande med kärlek. Nej då. Men det är klart att jo, men det finns en attraktion och det tror jag är själva grogrunden. Mm. Liksom nödvändigt om man ska vara ihop så länge. Mm. Men jag trodde vi skulle prata om den här boken och vad jag ska göra sen, men du vill bara prata om mitt äktenskap. Jag tycker det var spännande. Jag dricker är precis som andra. Dricker. Intresserad. Jag tror att idag så är många intresserade av hur man håller ihop så länge. Eftersom inte så många gör det. Ja, men det är ju nästan inga som klarar av det. Man måste ju vara sjuk i huvudet för att göra det. Tycker du det? Lite tokigt. Man växer väl liksom ihop också och växer, utvecklas. Jo. Mm. Man berikar varandra och så blir det blir en framåtrörelse. Annars är det ju så destruktivt och då brukar det upplösas för det blir... Det är liksom två steg framåt, men bara ett bakåt för att hitta mer harmoni i relationen. Mm. Du, om vi nu ska... För jag tycker det vore väldigt roligt om du tog med dig Ines. Man är väldigt nyfiken på henne också. Hon är en klok personlighet. Ja, det är hon. Mm. Den här gröna, nästan gröna boken då? Ja. Har du någon favorit förutom svampen som är sådär... Ja, det är den där köttbiten. Nej, men om den är ju lätt att göra. Eller kanske inte det, tycker du, att steka en köttbit. Ja, det är inte det lättaste. Men om du skulle ge ett bra, liksom för den som inte äter så mycket vegetariskt, en bra vegetarisk rätt som inte är för komplicerad. Jag skulle få fråga, men jag gillar Ines. Hon gör en sallad med bönor och sånt där. Med lök som hon har gjort sedan 80-talet. Mm-hmm. Det är fantastiskt. Men det godaste jag vet, det är nästan en... Man tar en liten fräscha salladsblad, och frisésallad och grönsallad och romansallad. Och sen en rippla lite olja. Lite, ungefär som det här. Mm. Det är oftast det enkla som jag tycker är så gott. Men det blir man inte riktigt mätt på, en frisésallad. Förvisso. Men om man bara ska säga vad man tycker det är gott. Det är väl det Ines lägger i, bönor i sin sallad. Det är det som är mättande. Ja, det är det. Så är det mycket protein och grejer. Men annars ska jag göra ett slag för soppor. Mm. Som jag alltid säger, middag utan soppa är supé. Mm. Nu kanske inte alla gillar pumpasoppa, men det är ju gazpacho, svamp och så svampsoppa. Mm. Så det är perfekt. Vad gör du på Karl Johan då för soppa? Jag föredrar att göra en på trattkantareller och gula. Mm. Men annars så kan man ta blandsvamp och då ska man ha... Du kan få ett recept av mig. Uh-huh. Trattkantareller, uh-huh. Grädde, lite mat eller tomatpuré och gorgonzolaost. Mm. Och sen är soppan nästan klar. Okej. Okay. Jag ska inte säga att jag tycker att det är... Fel, eller? Fel, men jag tycker det. Och buljong är det Nej, också. Jag tycker inte det är fel. Men jag tycker inte man behöver någon grönmögelost. Jag tycker inte heller man behöver tomatpuré. För att det är så mycket smak. Håll grejerna mycket okay. renare, mycket enklare. Lätt, lite grejer. Sen kan man göra den på, om man vill ha helt vegetariskt, en grönsaksfond med massor med härliga grönsaker som man kokar ner och silar av. Eller så gör man den lite mer matig, lite mer djup i smak på en kallfond. Och så har man grädde i och sen svampen. Och det ska man fräsa ordentligt. Okay. Och lite gul lök. Okay. Och sen så serverar man den lätt och luftig.
Jag provar det. Du, det här var supergott och enkelt att göra. 90 sekunder. Då ska jag bara, bara, som... Men du, nu måste vi sluta faktiskt. Det är lite då brukar jag avsluta med den där bilden. Äntligen får jag vara mig själv. Nej, den här är 99% grön. Ja, det tycker jag var väldigt härligt. Resten är humor. Ja. 1%. Välkomna tillbaka 10:e gången ihop med Ines. Ja, då tar jag med mig Ines, ja. Så ska vi prata ut om mitt äktenskap. Ja, det låter trevligt. Verkligen.